men det är faktiskt trevligt. Någonstans i universum, i en värld precis som vår, där en pojke och en flicka hand i hand tillsammans går. Och precis som här på jorden går det tryckta till varann, och han viskar kärleksorden så som varje annan man. Precis som här på jorden går det tryckta till varann, och han viskar kärleksorden så som varje annan man. Då det ser i en nattlig timme hur en stjärna faller ner, den ett ögonblick ses glimma, och så finns den inte mer. Flickan önskar på sekunden att de två ska bli ett par, hennes pojke i den stunden samma tysta önskan har. Flickan önskar på sekunden att de två ska bli ett par, hennes pojke i den stunden samma tysta önskan har. Så i vinternatten kalla går det tysta utan ord, men en stjärna det så faller för vår egen gamla jord. Att få älskandes förening på ett stjärnfall ska bero, att det ej var större mening med vår jord kan jag ej tro. Att få älskandes förening på ett stjärnfall ska bero, och att det ej var större mening med vår jord kan jag ej tro. Det här, kokos och kaffe. Ja, ska vi ha en liten tår idag? Ja, det är bra. På eftermiddag. Vi får måla rejält med bönor, så vi inte får dåligt kaffe. Inte för mycket. Ja, det ska vara smak. Det är dyrt med kaffe, man får vara redo för. Ja, ja. Ja, jag ska ställa fram kroppen direkt så jag sitter och väntar. Så. Hälla i lite.
Stod du i den? Ja, bra med det. Ja, så nu får det vara bra för i eftermiddag. Det blir alldeles för mycket annars. Ja, jag ska hämta vattnet så ska vi se. Här får vi ha vatten. Titta på det här korta videoklippet på 30 minuter. Jo, ja, det ska vara. Ja, här har vi kåga också. Ska du ha det på fat eller i kopp? Vi tar det i kopp. Det är inte så farligt varmt. Tack så mycket. Jag undrar det var för varmt. Var det varmt? Ja, det står så för. Jag har en sockerbit och... Ja, vi tar det. Det här lurer till sockerbit. Vi söker dig som vill vinna, ta ansvar, vara bättre än igår och göra skillnad. Hur bra är du? Hur bra är det är gott med en kaffetrå på eftermiddagen. Ja, det är det. Här har vi ju rätt bra. Veryshore.se. I vårt lilla hus. Ändå var det bättre för.
of buildings. In Sweden, very common, yes. It's very common to see red, but then where does it come from? It's a kind of color they make from copper, yes. We call it Falu röd färg. Falu röd färg. F-A-L-U, Falun. Gracias.
Det ser ut att bli vackert idag. Det ser verkligen ut till att bli jättebra. Men jag stannar bakom min dörr. Det var bättre förr. Visst är himmelen oerhört blå. Den blir aldrig lika blå som förr ändå. Det är klart att det måste ta slut. Det var bäst förut. Och det var mycket bättre igår. Fastän den hösten har varit rent otroligt svår. Är det ändå bara som så. Det var bättre då. Det var bättre när det var snö. För att nu är det botten bara slask och töl. Det är knappt någon väderlek kvar. Det var bäst som var. Det blir sämre för varje minut. Det är klart man undrar hur det blir till slut. Kan det någonsin bli lika bra som det en gång var? Det blir sämre för varje sekund. Det blir 7 resor värre om en liten stund. Det är nog som jag säger ändå. Det var bättre förr. Det blir sämre för varje minut. Det är klart man undrar hur det blir till slut. Kan det någonsin bli lika bra som det en gång var? Det blir sämre för varje sekund. Det blir 7 resor värre om en liten stund. Det är nog som jag säger ändå. Det var bättre förr. Ja, det är nog som jag säger ändå. Det var bättre förr.